Känner vi varandra eller känner jag dig? Helvete heller. Du ligger där och tror liksom att du är någonting bara för att... I got news for you, honey. Du är fast här, ser du. Du är fast här. Vad säger du nu då? Du är så jävla patetisk bara. Det är allt. Och du, vet du vad jag tänker? Vet du vad jag tänker när jag ser dig? Päls. Päls tänker jag på. Jävla loser. Ni är bara jävla losers allihopa här inne. Jag har ingen aning. Vad sa du? Jag var så hon egentligen, eller han, eller vem du var. Tjena. Vad har du på? Va? Jag tror att det är telefon. Ja, jag märker det. Ja. Jag vill ju vara med ju. Och du sitter här och pratar. Det känns ju som att du vill att jag ska vara med då ju. Nej, men gå inte. Du, tycker du att det är bra med passiv rökning? Nej. Nej. Vad är det för skillnad mellan att ofrivilligt få rök i ansiktet och ofrivilligt tvingas över på ditt meningslösa samtal? Jag kan inte göra detta. Kan du inte svara på en enkel fråga? Eller du är helt sönderstrålad av mobiltelefonen? Skillnaden är att det är större dödlighet att lyssna på ditt samtal. För att folk går runt omkring blir så trötta på din röst och kommer gå hem och skjuta sig. Du börjar känna dig svag då. Jag får lite matte i benen och så. Det är nog mer för att du tycker att jag är snygg, tror jag. Jaha, kommer du från psyket eller? Hur gjorde du innan du hade mobil då? Satt och pratade med dig själv då? Nej, inte så ofta. Då blir man ju ofta betraktad som ganska konstig. Ja, men jag tänkte på när du satt på hemmet typ, och typ räknade dina egna fingrar och dräglade på dig själv. Och hade hjälm på huvudet. Ja, Chunki, det är en 3000 år gammal japansk kampteknik som kom till Norge för 12 år sedan och som nu även har blivit populärt i Sverige. Vi har sett en väldigt intresse och ökning bland svenskar i Chunki. Och om man ska förklara vad Chunki är så kan man dela det upp i tre olika delar. Del 1 är den rituella hälsningen, så kallade Gyachi. Nummer 2 har du utgångspositionen där du visar att du är ren, att du är utan vapen. Den kallas Teng Qing. Och så nummer 3 så har du själva kampen som kallas Chung Qi. För ett otränat öga så kan det här se ut som ett vanligt slagsmål, men det är alltså inte. För Chunki, där lägger man vikt på utförandet, stilen, och det har ingenting med styrka att göra. Det är stil och utförandet. För man får poäng för vissa rituella grepp. Jag kan visa någon rituella grepp nu. Varsågod, gamla. 1-0, det är Chunki. Det är mycket bra. Och det är stil mot 2, det är 2-0, det är 2-0. Och där är 3-0, det är mycket bra. Sån, där la jag honom i backen, där får jag 100 poäng. Nu leder jag 100-3. Sån är det. Så det är alltså exempel på varför Chunki handlar om både stil... Aj! Aj! Jag kan ta en extra man. Jag lov att ta en extra man. Nu leder vi 200-3. Och för att han ska slå oss nu så måste han ta över 200 rituella grepp. Som är helt omöjligt. Måste börja på nytt. Gamla. Så Chunki är en sport med stil. Intressant samtal. Tycker ni det är trevligt att sitta på restaurangen och prata mobil med alla andra gäster? Sitta här och vill ha det lugnt och trevligt. Vad sa du? Hej, hej. Han vinkar på mig. Han har något trevligt att berätta. Kom! Andra vill också höra. Hej tjejer, kom. Snubben sitter här och har något jättetrevligt att berätta. Kom, vill du lyssna på hans mobiltelefonsamtal? Kom, lyssna. Det är jätteintressant. Jag vet inte. Johan sprider hela restaurangen för att höra. Jag menar, varför skulle ni bli utelämnade? Men tänk på mannen bakom dig till exempel. Du vet hur mycket mobilstrålning den sprutar ut liksom. Att du utsätter ju andra för strålning som kanske inte vill ha den strålningen. Ni kanske liksom inte kommer så bra överens. Du kanske vill ge igen på honom på något sätt så att du inte gillar honom liksom. Men han skulle lika gärna kunna gå hem och typ käka en tallrik uran. Jag är helt säker på att om det blir ett tredje världskrig så är det du som lyfter på glasluckan och trycker på den röda knappen.
I Chonki så delas färdighetsnivå upp i olika bälten. Det här är det bästa bältet, det är svart. Och så har du svart med vita prickar, så kommer det efter det. Och så kommer det massa färger som är. Jag kan nämna några, där blått, där rött, där marinblått, ljusblått, gammalblått. Så har du lilla, mörkblått. Allt kan du få med prickar. Massa färger bortom här. Och så till slut, helt neder, så har du kreppbälten av papirkrepp. Och då spelar ingen roll vilken färg du har. Du är bara en kreppperson som de har. Men det ska ni veta att i östen så är ju krepp mycket respekterat. Det är husets guld som Qingqiongarna säger där borta. Och så i Qixiong så är all... Qixiong? Qixi heter det. I Qixi så är det ju det som spelar någon roll. Det är hur du utför det. Så det är en ren tillfällighet att de som har krepp är bitte liten och bitte tjock och bitte gammal. Det är en tillfällighet. Ja, jättetjock. Då är det dags för en bältematch. Det vill säga att du har en chans, hvis du gör det bra, till att gå upp ett bälte. Är du redo? Ja. Kom igen! Ta det! Alla ihop! Jag lugnar mig. Ta fram skolan. För ett otränat öga så kan ju detta här se ganska rått ut. Att två män, ja. Tre män faktiskt nå spör upp en tjej på det här sättet. Det är ganska rart egentligen. Ganska konstigt att ingen griper in, att de får hålla på det här sättet. Det säger ganska mycket om det svenska samhället idag, tycker jag. Det har blivit ett kallt samhälle. Sverige är ett kallt samhälle, tycker jag. Det saknas en bit. Hej, Svante heter jag. Du måste vara Esbjörn som är gift med moster Berit. Ja, just. Eller kanske inte gift längre. Jag menar, hon är död. Hon ligger här som lik. Hur funkar det egentligen med giftermål som avskrivs? Är det någon papper du måste skriva på, eller? Jag vet inte. Jag har faktiskt inte tagit reda på det. Klar. Hej, Svante. Vad omtänksamt det är att du följer med målet. Jo, för fan. Det är ju klart att man ställer upp när någon mål lite dåligt. Då menar jag förstås inte Berit, utan... Jag ska säga att jag är väldigt, väldigt tvivlande inför hela den här grejen, att det har varit så jobbigt för henne i Afrika när hon växte upp. Alltså, jag undrar om inte det är en PR-kupp. Jag menar, jag har läst memoarerna, jag har gjort min research och så, men jag ska säga att det finns stora luckor. Du kommer från Afrika med allt vad det innebär av umbäranden. Nu är du här i fantastiska Borås. Du har egen bostad, hur mycket mat som helst. Jag menar ett helt annat liv. Du har ju verkligen gjort en klassresa. Så jag tycker inte vi får någon kontakt här. Jag tycker inte att det blir den här kokningen. Och innan kamerorna var på, va, då funkar det jättebra om snackar och allting. Men det är precis som att när vi börjar rulla så låser det sig. Det här är tv. Vi bara kör. Vi låter kamerorna rulla. Tänk inte på det. Du får klippa bort om det är någonting. Du får se allting innan det sänds. Det är kroppsuppfattningen det handlar om, tror jag. Att vi måste hitta någon vinkel där hon ser smalare ut. För jag tror det är det som hämmar henne. Jag känner det som kvinna, känner jag, att hon är inte i sin kropp. Skulle det kännas bättre för dig om vi satte oss ner och fortsatte intervjun? Jag vet inte. Jag tycker att hon verkar helt borta. Inte om hon har käkat gräs eller någonting, alltså. Jag är kvinna, hon är kvinna. Och det här problemet är, jag känner väldigt, väldigt mycket kvinnlig avundsjuka i luften. Och dynga. Så det är, vad ska man säga, lite gravstämning? Oh, ja, nej, men det är okej. Om ni inte vill prata, det... Samuel, ja, vad är det? Lugna ner dig lite. Det här är så roligt. Så fort vi ska ut så ska hon alltid uppfostra mig. Du får lägga om det. Ni vet, om vi ska på bussen och så sitter jag där och pratar. Så säger hon så här, måste du prata så högt? Ja, det måste jag, för sån är jag. Ursäkta mig, vad heter du? Svante? Skulle du kunna få lite lugn och ro här inne, Spir? Jo, självklart alltså. Sorry. Du måste så jävla lagt dina ord. Men alltså om vi...